Nu blir det blåmusslor med fänkål, vitlök, chili, vitt vin och saffran. Let's go. Och saffran hör ju julen till, men det använder man sig av året runt. Och det är väldigt gott till blåmusslor. Här har jag en gryta som står på medelvärme, så jag låter den stå här, hålla värmen. Och nu ska jag hacka upp då grönsakerna. Det är en liten fänkål, tomat, två vitlöksklyftor, en chili, schalottenlök och en röd paprika. Det är bara finhacka allting, och sen ska vi fräsa det i olivolja. Det är inte jättenoga hur de här grönsakerna skärs ner. Det viktiga är att det är mindre bitar eftersom tillagningen här kommer inte vara speciellt lång. Den här ska bara fräsa och koka några minuter i vitt vin. Så då gäller det att skära ner det så att det hinner bli färdigt tillagat. Grönsakerna hinner bli mjuka. Och det här blir ju lite matigare än vanliga musslor som man gör kanske som man kokar i vitt vin. Därför att alla de här grönsakerna ska ju med i själva soppan eller grytan, eller vad man kallar det för. Så att man kan äta det tillsammans med lite nybakat bröd. Paprikan är bara att dela på och ta bort kärnhus. Riva ner. Lök. Chili skivar jag ner bara. Med kärnor och allting så att man får lite hetta i musslorna. Vitlöksklyftorna kan man bara krossa lätt och hacka över. Tomaten brukar jag dela och sen ta bort kvistfästet. Några mindre bitar. Nu är alla grönsakerna då nedskurna. Grytan. Varm. Och då har jag i olivolja. Rikligt med olivolja nu. Ska jag låta grönsakerna fräsa någon minut. I med grönsakerna. Allting på en gång. Nu är det bara att låta det här fräsa några minuter så att de börjar bli mjuka. Och sen kommer jag tillsätta saffran, vitt vin och lite finhackad färsk timjan. Och den här är bara hacka ner då så att den inte blir så trådig. För tanken här är att alla grönsaker och örter ska ligga kvar i musslorna när man sen äter dem. Mm. Det doftar gott med färsk timjan. Och det är bara att lägga i. Och det som händer här i nu, det är ju att grönsakerna börjar släppa lite vätska, framförallt tomaterna. Och det gör att de blir lite kokta i sin egen vätska här. Vilket är bra, för då får man fram sötman och djupet i smaken på alla grönsaker. Och nu kommer jag tillsätta då saffran. Och det här är ett paket, det vill säga ett halvt gram. Och det är fascinerande med saffran ändå. För är det juletid, då förknippar vi det med julen. Och det här är en perfekt rätt att äta någon kväll i december när man liksom julstökar hemma och så äter man lite musslor. Smak av saffran i Medelhav. Eller på sommaren. Tänker man ju på kallt vitt vin, badstrand och så vidare.
Och saffran är en magisk krydda året runt. I med det. Och nu ser ni att grönsakerna får färg av saffran här. Och nu tillsätter jag då vitt vin, torrt vitt vin, 2 deciliter. 1, 2. Salt. Och nu är det viktigt att det här får ett uppkok. Så att syran från vinet försvinner, så man bevarar musten, fruktigheten från vinet. Och det här behöver bara koka nu i 2-3 minuter. Då kommer grönsakerna vara tillräckligt kokta för att man ska kunna äta dem och ge maximal smak till musslorna som sen åker i. Och nu har ju grönsakerna kokat i 3-4 minuter, vilket är tillräckligt. Med dubbelkollar såklart kan man bara ta upp lite grann och smaka så att de har blivit mjuka helt enkelt. För då kommer ju sötman och musten fram på ett annat sätt. Mm. Också bra att vinet får koka ordentligt. Och här har jag då blåmusslor. De här är tvättade, sköljda och här har ni en färsk blåmussla. Det man kan göra, man kan känna på dem. Tunga och fina. Knackar man lätt på så här så ser ni att musslan stänger sig. Bra tecken, för då är den färsk och lever fortfarande. Skulle det vara musslor som är trasiga, släng dem. Och är det en mussla som man knackar på som inte stänger sig, så kan man också slänga den. Men de här är väldigt färska och fina. Så nu ska de i grytan här. Och locket på nu. Och det är för att jag vill få värme i hela grytan nu. Och det här kommer inte ta mer än 2, max 3 minuter tills musslorna är färdigkokta. Och då ser man att de har öppnat sig. Finns det då musslor som inte har öppnat sig efter alla andra så att säga, då kan man kasta dem, för då är de inte heller bra. Nu är det bara att vänta. Och sen ska vi i hackad persilja smaka av den sista gång. Sen ska vi äta. Kollar vi musslorna här då. Mm. De har öppnat sig. Och släppt också mycket vätska. Det ger en otrolig smak. Nu sänker jag värmen här, för nu behöver de inte koka mer. Så bara smaka på buljongen här. Mm. Väldigt gott. Persilja. Jag blandar runt. Tallrik. Sen lägger vi upp lite musslor. Och här är det ju gott då att få med mycket av grönsakerna och buljongen. Så att man kan ta det här brödet och doppa i. Let's go to Paris for Christmas. Vilken doft. Det är härligt att bara ta en mussla så här och mm. Det blir så otroligt god smak av alla grönsakerna och chilin också, som står för lite hetta i det här. Ta en till. Så kan man ta lite bröd. Doppa i buljongen.
Mm. Saffran passar till mycket mer än bara lussebullar. Om ni gillar det jag gör, tummen upp, börja prenumerera och ät musslor. Det tänker jag fortsätta göra i alla fall. Skål! Är ni kvar?